Hej, jag heter Jens Nilsson och är socialdemokratisk Europaparlamentariker. Många känner mig sedan tidigare och en hel del av er har jag träffat på landsbygdsriksdagar genom åren. I år står vi inför viktiga val, inte minst när det gäller landsbygdens utveckling. Vi måste bli bättre på att tillsammans skapa utveckling och tillväxt lokalt. Tyvärr har vi gått miste om ett viktigt tillfälle att förenkla och effektivisera det utvecklingsstöd som EU:s strukturfonder bidrar med. EU-valet den 25 maj handlar om värderingar. Vi måste se till att hela landet kan leva och fokusera mer på att jobb och utveckling skapas i alla Europas regioner. De senaste två åren har jag i Europaparlamentet arbetat med EU:s strukturfonder, unionens instrument för att utjämna ekonomiska klyftor och stötta utvecklingen inom strategiskt viktiga områden i alla regioner. Ni som driver EU-projekt vet att mycket behöver göras för att förenkla och effektivisera jobbet. Men det nya EU-regelverket skapar större möjligheter att förenkla administrationen, att arbeta med större projekt som finansieras ur flera fonder och att det finns ett tydligt fokus på investeringar som skapar jobb och hållbar tillväxt. Och LEADER-modellen kan användas i alla fonder. På EU-nivå har det varit en hård strid mellan Europaparlamentets regionalpolitiska utskott, där många kollegor liksom jag själv talat för den lokala och regionala nivån, och medlemsländernas regeringar som vill att behålla så mycket makt som möjligt över hur pengarna används. Men EU avgör inte allt. Mycket av det vi socialdemokrater hade hoppats skulle kunna genomföras under kommande programperiod kommer inte att bli verklighet i Sverige. Och det beror på att regeringen var dåligt förberedd inför reformarbetet. Ett allmänt ointresse har gjort att de förbättringar som faktiskt är möjliga inte har genomförts. Riksrevisionen kritiserade regeringen redan 2012 för att inte göra tillräckligt för att minska administrationen i arbetet med EU-fonderna. När reformen inleddes på EU-nivå kallade EU-minister Birgitta Olsson strukturfonderna för 50-talspolitik som borde skäras ner för bland annat svenska regioner. Ibland har vi faktiskt fler vänner i Bryssel än i Stockholm. Så tyvärr får vi ställa in oss på att mycket av det vi tycker är dåligt med all administration kring EU-projekten kommer att finnas kvar de närmaste åren. Vi har fortfarande 5 myndigheter som ska hantera fonder när vi bara hade behövt en. Det mesta av detta är hemmasnickrat regelkrångel. Vi socialdemokrater kommer att se över hela administrationen om vi kommer till makten. Alla förbättringar som kan göras nu ska göras. Vi kommer också se till att vara väl förberedda inför 2020 och nästa reform av reglerna. I denna process behöver ni och andra aktörer på den lokala och regionala nivån delta. Så se till att rösta i valen den 25 maj och 14 september. Och kryssa kandidater som arbetar för utveckling av vår landsbygd. Som tänker globalt och agerar lokalt.